heter Fredrik Landergren med ett R i mitten. Och jag är konstnär och musiker och gör musik och ja, framförallt konstnär. Och jag började med konst, ja. Jag faktiskt tecknade och målade väldigt mycket som barn. Som alla barn gör. Och sen så och spelade mycket fotboll och sådär också. Men jag faktiskt fortsatte med det när jag var tonåring, vilket många av mina kompisar då slutade med att teckna och måla. Och sen när jag var 17, så när jag fyllde 17, så fick jag färgtuber av min mamma. Och då kunde jag plötsligt akryl. Då kunde jag plötsligt måla täckande färger. Och då bara exploderade mitt måleri ut i någon sorts surrealistiska Dalí-inspirerade grejer. Jag hade sett Salvador Dalís utställning 1973 eller 2 eller vad det var på Moderna Museet. Och sådär. Så jag var väldigt stimulerad av min skola, av mitt hem på många sätt och av min dåvarande flickvän Gunilla som var min musa. Varje målning visade jag henne. Så det startade där. Jag cyklade visslandes genom Lidingö natten till henne med målningarna och målade sena kvällar i vår villa på Lidingö nedre botten, som blev mer eller mindre min ateljé när jag var 17, 18, 19. Och lyssnade mycket på musik. Frank Zappa, Beatles, Soundtrack, Genesis, yes. Jag vill ju liksom gärna göra all konstverk, kan man säga. Eller göra väldigt mycket. Jag ville redan då liksom... jag sökte in till scenskolan och jag var med i Jesus Christ Superstar och spelade Judas och sjöng. Jag sjöng i ett rockband. Jag gjorde massa låtar och pianomusik och grejer. Sen kom jag in på konstfack 1984 till 89. Och då blev det liksom mer bara... Då hittade jag min disciplin som konstnär. Och sen har jag fortsatt att måla och måla och måla och måla. Dag ut och dag in i min ateljé. Since then, kan man säga. Jag tycker det är så underbart att byta miljö. Och komma hit. Så här är ju inget annat. Vi har ju knappt ens internet här. Så man blir jättefokuserad på det man gör. Och det är väldigt lite i de här husen. I Demba eller här... När jag stod och målade i Demba, då var det liksom ingen konst på väggarna, alldeles kala rum nästan. En flygel, hela huset för mig själv. Målat till 12:30 på nätterna. Hög musik ibland, ingen musik alls ibland. Men väldigt mycket fokus, koncentration, stillsamt lugn. En sorts, nästan en klang av Ingmar Bergman som vilade i rummen fortfarande. En stor kärlek till honom från stipendiaterna, stort intresse. Alltså det är en sån variation av människor, intressanta möten och sen tillbaka till Demba, jobba vidare, kanske skapa musik. Eller jag målade ju inte minst på den här Bergmansviten av hans ansikte som ung, som gammal, eller som förlåt, medelålders och sen som gammal. Två varianter av samma blåa. Det här är turkosblå, en ljus och en mörk. Och sen den svarta. Här då så den här basken här. Det är liksom en pensel. Det är den här. Och sen samma sak, den här, den ljus. Det har ju två turkosa. En mörk och en ljus. Och den ljusa är de här ljusare partierna där och där. Näsryggen till exempel. Snorrännan heter det. Och underläppen. Sen när jag ska då göra de här partierna som är något mörkare turkost, då har jag en annan pensel, den ligger där. Och ibland har jag liksom 50 penslar som ligger här. Nu ska jag börja på en ny och då börjar jag med att
blöta ner det här. För jag vill ha att det ska vara liksom slinga runt sig lite så. Här är en del färgrikets och två delar linolja. För oss som målar så vet man precis vad det är. Då gör jag så här. Så torkar jag bort det här. Så att det bara är liksom som en hinna kvar. Nu är en svag hinna av olja och lite lösningsmedel här. Och det här är så skönt att måla i. Det finns liksom ett flow redan nu här, att det glider bra. Titta på den lilla klicken. Det är ingen stor klick, men det är ändå skönt. Ska vi se här, vad har vi mer för någonting jag tror? Vad har vi undran? Tierra sombra naturale. Även kallat umbra. Det här är en jordfärg. Som är från Umbrien. Ansiktet börjar bara med en rund ring så här kan man säga, med penseln, en cirkel, ansiktsovalen. Och sen så markerar jag ögonen, markerar näsan, markerar munnen och så målar jag fram mer och mer. Och till slut, och varje liksom, tillstånd av den här målningen, varje vad som hände, tog jag en stillbild av så här, klick. Och så målar jag vidare så här, klick. Och så när den här målningen var klar och han plötsligt var Ingmar Bergmans ansikte som en gammal man till exempel där, då hade jag hela bildsviten så här. Och då så kan man ju sen, så gör jag min film sen så växer det här fram. De gradvis övergår i varandra. Det är som magi hur plötsligt det löser sig ett ansikte där. Gud vad skönt för lite frisk luft. Härligt med vinter. Ja. Jag ställer ut typ en gång per år. Man står ju själv jättelänge och målar. Och så ser de det här på 30 sekunder så börjar de genast få tankar om de nu får det. Och då är det ju, ja. Det känns ju jäkligt kul faktiskt att få ett gensvar då när man lagt ner så mycket tid på en målning. Nej men det kan vara åt ett ljus eller vad tomt det är här och det här rummet, vi kan ta den här till exempel. Den här målningen då frågar man så här, är det målat från ett foto? Ja, det är målat från ett foto säger jag då. Och sen så kanske, vad är alla människorna här? Du berättar lite om det. Berätta om den här målningen som jag själv har gjort och målat in i min målning så att säga. Och så frågar de ofta om det här. Varför är den här lasyren här för? Och du berättar lite grann om vad jag tänker om det. Jag hittar alltid på något nytt. Jag vet själv egentligen inte varför jag har den. Eller ja, jo det vet jag ju. Men det finns många bottnar. Ja, alltså det är ju det där med vad är vackert. Bara det är ju jätteintressant. Alltså när jag började måla så var det egentligen för att måla vackert skulle jag säga. Men det är ju vad jag tycker är vackert. Det vackra kan ju bli banalt men det kan också vara ett oerhört djupt. Om jag målar det här ljuset då vill jag måla ett vackert ljus som jag blir hypnotiserad av. Som jag känner det är en botten i mitt hjärta helt enkelt. En stillhet, någonting som är så typiskt för det jag gillar.